Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Det kommer bli en minivlogg. Jag kommer lära er lite att vad jag tycker är roligt att fota, helt enkelt bra bilder, vad som kan bli bra bilder och sådär. Och man ska fota helt enkelt vad som helst. Det kan bli hur bra som helst. Så jag kommer ge några tips under videon och helt enkelt börjar vi köra på bara. I gamla hamn och fotar några fina bilder och vi får vidare och fotar alla ställen, så ni får som följa med bara så. Alltså det var så värdelöst, kan vi att inte skulle ha det, men att nej. Kan vi inte ens fokusera den här killen? Ja, då fick vi ett litet problem. Den här kameran dog som sagt, så nu kommer vi ta foto med den här kameran istället. Så det är mycket över det här kameran värd, så jag som bara... Jaj! Eller vänta, kanske vi testar. Alltså lite det som vår bild jag skulle vilja försöka få. Det här ska bli jättelivet. Jag ska se om jag får det. Man ska vara kreativ helt enkelt. Om man ska söka, om du ska tänka med trofotar, så ska du tänka att du ska vara kreativ. Du ska bara ha fantasin och försöka fota någonting, så kan det bli hur häftigt som helst. Här är mitt första tips. Ja, och nu så tänkte jag säga att jag har tänkt fokusera idag faktiskt mest på vår bilder, och så kommer jag få vidare förstås nu som sagt och fota vidare, och här bara helt enkelt följa med. Jag hade en gammal Fiat som var i dåligt skick. Jag skruvar och jag skruvar på allting som det gick. Men sen så var det droppin, jag vill inte ha nå mer. Jag tänkte att jag skulle sälja, men vill inte ha nå fler. Jag Fiat är en skitbil, men sen det finns hit. Jag Fiat är en bil som man bara vill bli kvitt. Naja, nu ska jag få lite feboda. Och så ska jag få fota lite. Naja, och nu ska jag få fota lite runt här i feboda. Och så har jag hittat lite finare naturbilder. Och så kör vi på bara. Idag har varit en riktig lyckodag. Vi har haft bra väder och vi har haft jättebra dag. Vi har lyckats få där mycket fina bilder och jag helt enkelt är nöjd.